Nanne Bergstrand, upptagsträffen börjar lida mot sitt slut här. Hur är din känsla för årets säsong som väntar? Ja, säsongen ser vi definitivt framåt i Hammarby, men inte minst med tanke på att för Hammarby-supportarna skulle fått chansen att komma tillbaka till Allsvenskan. Och att det första matchen mot Häcken redan är slutsåld, så är det ju ett fantastiskt intresse. Hur har tiden varit sen ni fick det här fantastiska beskedet att ni får spela Allsvenskan igen? Ja, den har väl, de första veckorna där var ju fortfarande väldigt mycket glädje runt omkring och så här. Men annars hade det nog varit så likt alla andra år, för du måste tillbaka till vardagen rätt så kvickt igen för att jobba med utveckling. Nykomlingar brukar säga att vi vill hålla oss kvar första året. Vad har ni för liksom tankar och målsättningar? Vi har inga resultatmålsättningar. Det har jag inte haft på många herrans år. Det hade jag inte i Kalmar heller. Då kom vi ju bland annat i topp 5-7 av de 10 åren. Det har ju visat sig att ska du göra resultat så är det bättre att ha processmål än resultatmål. Så vårt processmål, det är bygga ett hållbart spel för Allsvenskan. Och där ingår att få en mycket bättre tempo. Och det var det vi har startat redan i Superettan bygga upp. Och det tyckte jag det gav utslag de sista 2 månaderna. För då var vi väldigt bra. Hur tänker du annars? Hammarby är inte så vanliga nykomlingar. Det är en väldigt stor press på att man måste leverera och lyckas. Ja, men Hammarby har ju också 5 år i Superettan. Vi ska äta ikapp de här 5 åren först. Om man har 4 av de åren har man jagat Allsvenskan och sökt med quick fix. Så väldigt många supportrar är ju glada för att vi sysslar med långsiktighet idag. Men så vet man att förlorar du 3 matcher i rad så kommer ju besvikelsen. Och då är det ju viktigt hur du kommunicerar till supportrarna. Men det, jag tror det kan vara en stor fördel att vi har många ledare som har erfarenhet av sådana här situationer. Och där man, att det växlar i fotbollen. Vi som såg Hammarby i fjol här, kommer vi känna igen er i år? Det hoppas jag. Vi stod ju för en väldigt offensiv fotboll förra året och vi ska eftersträva det, men vi är också medvetna att det är ett steg upp. Så, men det kommer ge sig under de här 210 dagarna som är från Häckenmatchen påskafton till sista omgången i Halmstad. Får vi se hur lång resa vi har gjort då. Hur tycker du annars de här allsvenska mötena i kuppen ni har haft mot AIK och Elfsborg känns? Känns bra. En bra match och en mindre bra match för AIK. Och där tror jag vi har väldigt stor nytta av den här derbymatchen när vi går in i derbymatch i Allsvenskan. Man har upplevt derby hur det är. Man har upplevt hur det är att spela inför 41 000. Elfsborg-matchen mindre bra, de var klart bättre än oss. Men samtidigt så vet vi ju med alla träningsmatcher här att vi kan mäta oss med de allsvenska lagen. Och nu är vi ett allsvenskt lag och det är viktigt att känna oss om det också. Inget ont om Kalmar, men det är betydligt mer press på dig även som tränare här i Hammarby. Hur hanterar du det? Jag kan säga att jag är mer anonym när jag går på Söder och får vara mer i fri än vad jag fick vara i Kalmar. Så det är svaret på det. Det är skönt, gissar jag. Ja, det kan vara skönt, men jag trivs på Söder måste jag säga. Det är en gemytlig stämning på det området. Enda problemet var parkeringsplatsen som du sa på scen. Ja, det är hopplöst. Tack så mycket. Mm-hmm. Tack.